Jag vill bara säga för alla som lyssnar att jag har tits out idag. Kul för dig som har några. Vi var ju åt lunch precis, du och jag, innan det här. Ja. Och då satt du liksom och tittade väldigt mycket på ett barn. Ja, en bebis. Och då känner jag ibland, är det inte som att föräldrarna uppfattar det lite som ragg på barnet? Nej. Alltså, för jag tycker att... jag kan alltid bli så obekväm när jag är med en annan vuxen som är så till ett barn. Mot en bebis eller barn. Okay. Ja. Varför blir du obekväm? Därför det känns som det, det känns som att det handlar om något inuti dig. Men kanske, det, ja, jag är rädd för att bli anklagad för pedofili. Är det så konstigt? Om du skulle le. Ett av de stora brotten i vårt samhälle. Om du skulle le mot en bebis. Men det är inte att ni som håller på med barn i offentligheten. Ja. Det är inte ett kort leende. Nej, man vill verkligen få bekräftelse. Utan det är söka blicken. Ja, söka blicken. Le. Visst, men kanske det är inte sexuellt. Säga. Nej, men jag sa, skulle det från föräldrarna kunna uppfattas som ragg? Nej, det är... Säg inte nej till mig, du måste tänka, vem är avsändaren? Ja, om du är avsändaren, men ponera att det är en hemlös man. Okej, men nu... jag bara menar... Nej, okej, det ska jag besvara med... Så du tycker aldrig det skulle kunna uppfattas som ragg? Jag vill inte säga rakt av pedofili, jag vill säga ragg nej, på barn. Det enda man vill som förälder är att någon ska titta på ens barn och liksom flirta med ens barn. Jag tycker, okej, du ska berätta, apropå en hem... Jag hade en situation när ett av mina barn var väldigt litet och hade det på en sån babybjörn på magen. Verkligen så, bebisfasen. Och då var det väldigt kallt den dagen. Och då... gick jag förbi Hornstull centrum och där stod ett gäng A-lagare och mitt barn hade inga vantar. Och då var det en A-lagare där som var så här: du, hallå! Du måste sätta på ungen vantar! Och så skammade mig. Mom-shaming! Fan, en fucking all... Alltså bara, girl, vi är båda två i botten. Men, och då kände jag sån otrolig skam. Men så kände jag också så här, it takes a will. Alltså, det var bra. Det var ändå liksom... Till och med det kändes som en positiv interaktion. För det kändes ändå som att vi gemensamt värnade om mitt barn. Undrar vad hans barn tycker om den här anekdoten. A-lagans barn alltså. Ja, jag vet inte. Jag vet inte om han har barn. Men han hade i alla fall ett öga och en medmänsklighet och ett kärlek, en kärlek till mitt barn. Okej, men vilken ålder blir det ragg? Jag vet inte. Inte bebis. Nej, men typ så 4. 7. Men va? Okej, så 10. Du menar att man ska använda någon sån säkerhetsprincip? Jag bara undrar. För att det är helt bara ställer jag bara ställer frågan. Ställer för att det är ju verkligen typ så. Man får inte prata med tonåringar. Typ. Ah, pratar man med en tonåring så raggar man på den. Okej. Varför är det inte så med bebisar? Tone, ärligt talat, du vill inte själv. Du tycker inte det är kul med en bebis. Och då liksom försöker du hitta på en story. Varför du ska slippa. Du var trevlig mot barn. Men jag kan vara trevlig. Så ansträngd. Jag kan vara trevlig om barnet själv hälsar. Okay. Men det är ju väldigt ofta att barn inte hälsar själva, vilket är ganska otrevligt. Ja, okej. Okay. Men idag, apropå ingenting alls, så ska vi prata om ett ämne. Och när jag förberedde mig för det här ämnet så tänkte jag på vad du... Ibland när jag känner mig lite så här trött och att jag har mycket att göra, då säger jag till dig så här, tycker lite synd om mig själv. Ja. Och då säger du, fan skärp dig, tänk på Moa Martinsson. Ja. Och det, men för hon hade verkligen förjävligt. Det är verkligen en fruktansvärd comeback, för man har ingenting att sätta emot. Men hon hade 5 barn, hon levde i armod, hon var utfattig, hon bodde på torp, hon hade inget jobb, hon hade en alkoholiserad man som sen tog livet av sig och skrev fantastiska romaner. På nätterna och tidigt på morgnarna. Ja, och då undrar jag, min fråga till dig är, vad hade Moa Martinsson sagt om soft girl trenden? Det sjuka är att nu när du sa allt det hon gjorde, hon är ju typ en soft girl. Okay, alltså för att hon bara är hemma. Ja. Och de där softgirlsen är väl bara hemma och fluffar runt. Ja. Eller? Men Moa Martinsson fluffade inte runt. Ja, men jag tänker Moa Martinsson skrev också essäer i Brand om det klasslösa kamratsamhället. Ja, men det är väl Anna Björklund också? Gör hon verkligen det? I Brand?
I don't know. Eller du vet, alla de som har skrivit om det nu. Okej, men du kan inte komma och säga att Moa Martinsson är en soft girl. Jag kör, nej, du kan hålla på med din jävla mindfuck med barn och pedofili hur du vill. Men här drar jag min gräns. Nej. Okej, ja. Vad tycker du om soft girl? Nej, men jag vet inte. Jag det var ju för några veckor sedan här nu. Mm. Vad tycker jag om det? Nej, men jag tycker ingenting om den. Nej. Jag tycker att... ja, man ska ju sysselsätta sig med något. Nej, men så här är det ju. När man är frilansskribent, man är desperat. Ja. Efter att pitcha in... Takes one to know one. That's me. När man har pengar, man bara scrollar, man går in på TikTok, kollar Bokus, liksom. In på SVT Play, bara, vad fan kan jag skriva om? Och särskilt innan när jag var kolumnist så är det vad kan jag också skriva om som jag inte behöver läsa på så mycket om? Jag vill gärna inte behöva läsa på, för jag har redan den här andra grejen. Och vet, sådana diskussioner tycker jag ofta får fäste. Ja. För som är så här löst tyck om ett... Ja, och det vet du vad? Inget fel med det, för det verkar ju engagera. Jag menar om det engagerar läsarna eller om det är mer unga, jag vet inte. Men det engagerar läsarna, jag vet, för jag tittar på trafik. Ja, men exakt. Ja, men så då är det väl, ja men kul. Ja. Det är som den här skönhetsdebatten nyss. Ja. Och innan det är den där, fy fan, min sämsta sån debatt. Kultursidesdebatt. Nej, men vad heter den där debatten? Nej, men det är en sämsta sån kulturdebatt. Jag gillar kulturdebatt. Mm. Jag vet, du vet att jag inte läser någon kultursida. Ja, jag vet, men... Och det är liksom på riktigt. Ja. Men när det var den här om veliga män. Mm. Kanske män. Nej, men det, för mig var det typ helt så. Det är så jävla sjukt att ni får betalt för det här. Okej. Alltså, ja. Ja. Mm. Men, för jag har ju läst en biografi... Ja. En ny bok om Moa Martinsson. Det var därför jag började tänka lite grann på den här soft girl om Moa Martinsson. För det är ju en Ebba Witt-Brattströms. Hon är ju litteraturvetare och har ägnat mycket av sin gärning åt Moa Martinsson och skrivit en avhandling om henne och sådär. Och har liksom gjort att hennes författarskap också omvärderats. Och nu så har, och uppvärderats. Och nu har hon då skrivit en bok som handlar om Moa och Harry Martinsson. Mm. Och den handlar om deras relation och hur de påverkade varandra litterärt och också deras kärleksliv. Och Harry Martinsson var ju mycket yngre än Moa Martinsson. Och hon hade ju redan liksom fem ganska stora barn när han drällde in där. På hennes... Hur mycket yngre var han då? 20 år yngre. Oj! Ja, eller jag måste kolla upp exakt. Men han var mycket yngre i alla fall. Nej, men hon hade sina barn. Hon hade sitt... Han hörde av sig och var så här, kan du hjälpa mig med pengar? Kan du hjälpa mig med pengar? För att han var utfattig, han var sjuk, han behövde någonstans att liksom... Han hade hört talas om henne, att hon... Ja, de hade liksom gemensamma vänner. Och då skrev han till henne och frågade, kan jag få komma och bo hos dig ett tag? För att han hade hört så att hon var liksom en generös och solidarisk människa. Och då bjöd hon in honom till sitt torp och så dök han upp där efter ett tag och sen blev han kvar. Så när du sa torp så fick jag sånt jävla ångestpåslag. Ja, inget liksom rinnande vatten, väldigt dragigt. Men sen dök han upp och sen blev han kvar. Så var de gifta i 10 år ungefär. Mm-hmm. Och sen, när det var 10 år? Ja, det var inte så länge som man kanske tror. Och, var de kära då? Ja, de verkade ha haft ett väldigt passionerat... kärleksliv och som sagt hade en väldigt liksom, stark arbetsgemenskap också och influerade varandra. Och Ebba Witt-Brattströms tes är ju att Moa Martinsons roll i Harry Martinsons författarskap är undervärderad av på grund av patriarkatet, på grund av liksom, kvinnohat. Vad är patriarkatet? Ja, men det är en struktur som gör att män ses som överordnade kvinnor. Mm, och deras egenskaper värderas upp på kvinnors egenskaper. Så där tycker jag du håller på med mig ibland när vi pratar i samtal. Men jag bara säger, typ att jag... skitsamma. Nej, men att du bara helt plötsligt bara så... Förklara vad det betyder. Bara, varför? Jag förklarar nu. Ja, okej. Okay. Jag bryr mig inte om det. Jag bara pratar på. Jo, men då tänkte jag i alla fall på det här som du sa alltid när du skäller på mig. När jag säger, det är inte att jag skäller på dig. Jag orkar inte skriva, jag är trött, jag har så mycket att göra. Man gnäller lite i scenkapitalismen. Och du har ju rätt i det. Jag vill säga bara att jag vill ge dig rätt. Tack. För att det är inte synd om mig. Och så
trött är jag inte jämfört med hur jävla fucking trött Moa Martinsson måste ha varit. Och ändå, som hon skrev, hon arbetade politiskt, hon öppnade sitt hem för unga författare då uppenbarligen. Hon hade 5 barn, 2 hade gått genom isen. Hennes, ja, och vad menar du? 2 dog. För att de gick på isen? Genom isen. Varför gick de inte runt om? De gick på isen och isen brast. Nej. Hur gamla var de? Ja, men de var väl kanske 10 och 12 eller något. Vet du vem som skulle ha varit där då? A-lagarna i din anekdot. Verkligen. Gå inte över isen, unga! Ja, det hade varit väldigt bra. Ja. Men hon var själv med 5 barn, inte så lätt att hålla koll. It takes a village. Takes a village. Och nej, men hon blev ju en av 1900-talets stora arbetarförfattare, stora författare. Mm. Och Ebba Witt-Brattström har ju också som sagt hjälpt till att återupprätta henne då. Och det är kul med den här boken, för den är så ju stridbar som Ebba Witt-Brattström är. Det är inte mycket positiva ord om Harry, kan nej. Jag säga. Nej, utan det är, hon tar verkligen ställning. Ebba Witt, hon är ju, hon står i konflikten, kan man säga. Och jag vill också säga en annan grej om Ebba Witt-Brattström. Mm. Hon är inte en soft girl. Nej, det är hon inte. Ska jag säga vad jag är så jävla trött på? Ja. Girlhood. I'm a girl. I'm a girl. I'm a woman. Alltså, jag har typ noll relation till flicka. Nej, jag vet. Alltså, jag känner typ att jag var en jävla idiot. Men är det när du var en flicka? Eller var du en flicka? Jag var typ 13 och ja. Sen blev jag vuxen. Ja, men då undrar jag, nu, det här har vi inte pratat om innan, men finns det liksom pedofila inslag i det här? Nu tycker jag, det här... Nu alltså, vi... i att jag inte vill vara flicka? Nej, men alltså, man anspelar i den här softgirl-estetiken som ju är väldigt flickig och feminin. Att jag då liksom får någon sån aversion. Nej, men jag förstår... Alltså, vi kan inte ens gå in på det. Jag har för nej. Radikala åsikter. Det är ett helt annat avsnitt. Ja. Men jag... nej, men det är väl någon infantilisering. Ja, men vet du, fast det är kanske inte ens det jag bryr mig om. Skitsamma, man får vara infantil. Mm. Eller slay away, liksom. Mm. Men jag är så jävla trött på kön. Ja. Alltså, jag känner typ... Jag är med. Jag är så fucking trött på kön. Jag bryr mig inte. Nej. Och jag tycker att det känns så jävla old school. Ja. Och jag tycker att det känns så jävla dött. Ja. Och det känns som typ så här, en plats dit allt... Hamna. Att framtiden går till att dö. Ja. Att man är typ så här... Och det är så jävla pinsamt att vara så här tjej och förtryckt och vara så här rat girl, slay girl, mean girl. Om man bara, ja, för att vi har ja, men det är att man är en skitig tjej då liksom. Aha. Mm. Och typ att man gillar att vara på stan. Nej, men jag bara så jag är inte så intresserad av, men jag är inte heller intresserad av jävla womanhood, woman, I'm a woman, I'm a strong woman, I'm a grown woman, I'm a grown woman, I can do whatever I love. Alltså, håll käften. Jag... jag orkar inte. Nej, vad vill du vara? Jag vill vara en syboy. Jag vill vara en fucking syboy. Vill du vara en maskin? Nej, men jag vill vara en hybrid mellan människa och maskin. Men människa och maskin, eller vill du vara en hybrid mellan en kvinna och en maskin? Människa eller bara och maskin. En kön. Jag vill transcendera kön. Mm. Och därför har jag på senaste tiden varit väldigt inne på xenofeminism. Ja. Alltså... Det här tror jag att du får förklara. Eller blev det ett sånt där otrevligt avbrott nu? Nej, det blev... Nej. För det här är också liksom ett manifest som skrevs 2015. Mm. Av en grupp som heter Laboria Cubonics. Laboria Cubonics. Mm. Och det är då ett anagram. Anagram? Ett anagram. Ja, för någonting som jag inte minns vad det är. Okay. De vill liksom avskaffa genus och kön genom teknologi. Mm. Och då liksom delar de upp det på typ, det är typ 3 olika grejer som är att de är... Det är teknomaterialism. Ja. Där man ska liksom återta makten över vetenskapen. Eller inte återta, för att jag menar, feminismen har ju aldrig riktigt haft makten. Men man ska liksom använda sig ta av makten och använda sig av, men också ta makten över vetenskapen och teknologin. Mm. Den är antinaturalism, det vill säga naturen är inte helig. Det finns ingen typ så övrig sanning i naturen eller någonting sånt. Ja, som det är ganska skönt, kan jag känna. Men också typ att det är så här, jag älskar sista meningen i manifestet som är if nature is unjust, change nature. Mm. Så om naturen är
orätt, bara förändra naturen. Mm. Och då det här antinaturalismen då leder till genus, avskaffandet av genus. Mm. Så det är typ så, det hör ju ihop med typ så posthumanism och transhumanism och typ också lite så. Donna Haraway, en väldigt liksom teknikpositiv då. Ja, inte feminist. helt positiv, men som också egentligen skrev typ så här, vi är redan i cyborg mode, typ, hur kan vi gå typ, vi har glasögon, vi har bla bla, ja. Hur kan vi gå in vidare, vi är redan här, och vad betyder det här för kön typ. Och typ att hela liksom den här xenofeminismen är typ så, ja men det biologiska och typ är bara en sfär av vår existens, men den här sfären är liksom öppet för förändring. Mm. Både genom teknologi, men också typ, ja men i manifestet är det typ så, ja men när människan började kunna, vad heter det? Får jag säga allting på engelska, bara för att jag läser på engelska. Men alltså transition. Mm. Alltså när man liksom... Från en identitet till en annan? Eller ja, från en könsidentitet till en annan. Typ, och efter det typ så här, och också med graviditet och typ vilka kroppar som är gravida och hur man blir gravid. Mm. Typ naturen är liksom inte längre... dit vi ska vända oss för att typ så här bli uppfyllda. Mm. Men det här känns... Och det här kommer också då, precis, det kommer också leda till genusavskaffande. Ja, men jag tycker det här låter jätte... Vet du vad jag tycker är skönt? Nej. När jag hör dig säga det här? Nej. För jag håller med dig, det är någonting ju väldigt starkt i den här det här reaktionära liksom politiska ögonblicket vi befinner oss i, konservativa reaktionära, som ju driver liksom kulturen väldigt hårt mot en väldigt så traditionella könsroller, sån väldigt traditionell estetik. Det, och jag tycker att den här soft... Jag förstår liksom vad du menar. Var och en får väl leka med liksom identiteter hur de vill. Men det är ändå någonting för mig väldigt... jag tycker det känns tungt att kulturen... Att det är där vi hela tiden nu hamnar. Liksom. Det är väldigt, det är hyperfeminina, det är hypermaskulina. Och jag som kommer från en... Ja, vi har pratat om det här tidigare, men jag kommer från en tradition, liksom, en feminism. Men också, jag tror mycket i mig själv som är så här... Nej, jag vill sträva mot egentligen en situation där vi kan mötas som människor. Liksom, att det är den mänskliga identiteten, bortanför kön, är den som är det stora. Liksom. Det är där vi kan mötas. Men nu drivs det mot det här binära väldigt mycket, könsbinära. Alltså jag är så trött på det binära. Jag är också väldigt trött på det binära. Och då känns det ju här, det känns ju liksom väldigt utopiskt. Och... Alltså det är ju manifest liksom, det är manifest. Ju mad utopiskt. Ja, liksom. Det är mad utopiskt. Ja. Men det är till exempel typ så här, ja men också att man inte ska liksom definiera sig alls utifrån till exempel rådande kategorier. Så om man då säger, om man tänker då typ att män är ju då det första könet, precis som vithet är typ så. Vi säger inte ras på det sättet, men den första, eller den överlägsna hudfärgen, eller heterosexualitet är den rådande sexualiteten typ. Och därför måste man typ så här upplösa alla andra kategorier som så här kvinna, homosexuell, bisexuell, för att det är ju då, det är typ som Foucault, as Foucault, that was Foucault's point, för att citera Sidesmith i vårt avsnitt den veckan. Ja, men att liksom, det hela tiden är ju att relatera tillbaka till, alltså att man upprätthåller makt i den relationen typ. Jag vet inte, jag typ tänker jättemycket på senaste tiden, typ som, men vad är utopin? Vad är den feministiska utopin? Ja, verkligen. Typ? Och jag tror typ så här, ja men som vi snackade om lite förra veckan, när vi pratade om sci-fi och sånt också, att jag känner mig typ så... bara inne på typ så här teknik och typ hur teknik kan hjälpa oss och typ hur kan teknik hjälpa typ så den feministiska kampen eller typ hur kan vi transcendera kön genom teknik. Och jag var och såg, när jag var i Berlin i höstas, så var jag ett performance av en konstnär som heter Mariana Simnett, som är en performancekonstnär som hade gjort ett libretto, en opera utifrån typ en grekisk myt. Och det var... Och då var det typ att hon använde sig... Hon har tidigare varit en videokonstnär och hon använde sig väldigt mycket av så här AI. Jag vet inte om man säger att man använder sig av AI, men du fattar vad jag menar. Där det var så här stora projektioner där hon då hade försökt få göra så här... Hon skulle generera bilder med hjälp av AI där hon typ inte var snygg fast hon var ett djur, och de höll på med så här röstfördubbling och bla bla bla. Och det var typ, verket i sig var ganska dåligt, men jag tyckte typ
det som var intressant var typ pamfletten man fick med i verket. Ja, men precis. Där hon var typ så här, ja men varför ska vi tro att vi ska vara typ skild från maskinen? Typ? Mm. Eller varför avvisar vi teknologin? Och det, så tänker jag så mycket med just feminism och typ, ja, men lite vänsterrörelsen överlag. Mm. Typ jag var på en middag i helgen och pratade med en kompis son som är, han är 22 typ. Mm. Och han kändes verkligen som mega vänster och mega woke allting, men typ alla tänkare som är så här på internet, alltså allt ifrån så här Andrew Tate till typ så här Junabombans manifest eller typ så all sån politisk information som finns där ute, alla de är typ radikal högerns män liksom. Men han läser ju det och tar åt sig det han tycker är intressant om så här framtiden, klimatet, AI, tekniken, bla bla. Men det är ändå allting kommer från en sån extremt högerreaktionär tanketradition. Mm. Och att det känns som att typ när jag bara läste det här manifestet eller säger något feminismens manifest då, att jag bara wow, typ jag bara tyckte att jag bara, fan, det är så hoppfullt att någon vill tänka så aktivt kring typ hur kan vi använda vetenskap och teknologi för befrielse typ. Ja. Nej, men jag håller med om det. Samtidigt jag tror att liksom den konflikten som man har också som vänster då med någon slags materialistisk eller liksom maktanalys i grunden, så är det ju att den som har kontroll över liksom teknologin, eller ja, idag om man tittar på, vi brukar prata om Silicon Valley och liksom den liksom enorma liksom investeringskapaciteten som finns där, vilka som har kontroll över den, vad de satsar sina pengar på, vilken typ av utopier, vilken typ av visioner, vilken typ av satsningar, vilken typ av teknik som pengarna går in i, så är det ju inte projekt som man själv skulle välja. Eller som, det känns väldigt avlägset att man skulle kunna liksom skaffa sig kontroll över dem. Men så är ju alla politiska visioner. Ja, men jag vet. Nej, men jag håller med. Ja. Men jag bara försöker liksom grotta lite i min egen ambivalens här. Därför att den utvecklingen och den liksom maktkoncentrationen känns otroligt destruktiv. Så jag tror också att det finns en, det är inte konstigt att det liksom en vänsterreaktion idag blir att bara checka ut eller liksom bara avfärda allting som har med typ framtidsvision att göra. Jag tycker det är konstigt. Jag tycker inte det är konstigt, men jag håller med om att man saknar ju Ja, men också typ att jag känner så här, okej, nu kommer det vara så här på internet i 50 år, 'cause we fucked up typ. Och så får det, och då ska, det måste vi göra något åt. Nej, men vi måste göra någonting åt det, men det kommer ju ta tid. Det här manifestet är ju, ligger ju gratis överallt. Sådär. Men också typ hur man så här kan vända sig bort från typ så väldigt patriarkal och typ heteronormativ, till exempel läkemedicin. Typ. Att de, att så här, till exempel sprida information hur man typ odlar tobak som i sin tur kan ge hormoner så att man kan transition då utanför ett sånt väldigt patriarkalt... Ja, big pharma, liksom, läkemedelsindustri som fokuserar väldigt mycket på... Ja, och man behöver inte ha någon som säger så här, nej men du får inte transition, eller du får inte, du ska vara det här, eller du är inte tillräckligt mycket det här. Så do it yourself, liksom. Det är väldigt mycket deras typ så... High-tech, feministisk, eller extremt feministisk. Och deras så vision är väldigt mycket så DIY och open source och... Men det känns ju som att det pratar väldigt mycket med kanske en 70-talsfeminism då, där man ordnade, jag tänker på beskrivningar som man har läst, där man ordnade sådana kvinnoläger där man skulle liksom lära sig undersöka sitt eget underliv, kanske göra en abort på sin kompis, alltså ta kontrollen, inte liksom låta ett patriarkalt samhälle bestämma vad man får göra med sin kropp. Vad man får göra med sin, det känns som att det finns trådar där, men den xenofeminismen är väl nära kopplad till den filosofiska tradition som man brukar kalla accelerationism, som är att man ska liksom skynda på, man ska använda sig av tekniken, man ska skynda på utvecklingen, och det här kan vara en, det här är en tradition som kan vara både liksom revolutionär och reaktionär. Den är, oavsett vilket, så är den väldigt kritisk till dagens liksom strukturer, men att man vill skynda på utvecklingen för att typ förstöra den och liksom komma till nästa fas på något vis. Och istället för att försöka bromsa eller checka ut, så ger man sig liksom hän åt, eller går all in på det där liksom förändringskraften i samhället finns. Så det känns ju som att det är det de spelar med. Fast det känns som att det är ingen som förstör en kraft, utan det är tvärtom, känns väldigt bejakande. Ja. Typ. Apropå det här med liksom tekniken och teknologin och det här, det reaktionära som vi lever i. Jag tror ju att det där idag, och
jag tror att det där också hänger samman. Jag är helt säker på att den offentlighet vi lever i med de liksom, appar och de plattformarna, att de i sig har en, eftersom de har en kommersiell logik som gör att den liksom, det driver mot att sälja produkter, mm. det driver mot eller som vi pratade om när vi här om veckan typ så här, när vi läste Car Swisher, att de här apparna typ är så jävla dåliga på så här, säkerhet för användare, mm. eller typ när det är så här, face recognition som inte känner igen svarta människors ansikten, eller så det är både i så försäljning men också i hur det är utformat. Ja, men verkligen, men också jag tror också att det driver mot könsroller. Ja. Jag tror att det driver, och det kan man ju se liksom ungas beteende på sociala medier och liksom hur de, hur mycket eller hur lite de umgås med, har kontakt med personer av det andra könet, mm. så kan man se att det gapet blir större och större idag, att jämfört med tidigare generationer så är dagens unga har mycket mindre kontakt till exempel med liksom, tjejer har mycket mindre kontakt med killar och killar har mycket mindre kontakt med tjejer, de lever i mycket mer liksom könsseparatistiska kanaler och bubblor idag, och där det driver liksom på så att så här, det här med sminkkultur för barn som är liksom mycket omdiskuterat nu, det är ju en, där finns det liksom kommersiella drivkrafter, men, och det finns också liksom plattformarna, tjänsterna, apparna liksom skapar också väldigt miljöer där liksom tjejer enbart umgås med tjejer. Och det finns en kommersiell logik där bakom. Så jag menar bara att det reaktionära och liksom det senkapitalistiska och det här väldigt så här, hårda, allt mer binära liksom, könsstereotypa liksom, kulturen som vi är inne i, allt det där hänger ihop och liksom förstärker varandra, tänker jag. Verkligen, och därför känns det ju fett om man verkligen har typ så en genusdödande feministisk utopi, ja. Som inte ens försöker få de här binärerna att mötas, för det känns inte som att det fungerar typ, och då transcenderar det istället. Men sen så tänker jag, eller jag tänkte på det nu så mycket i den där sminkdiskussionen, för jag var på Åhléns igår och enda gången på Sephora, typ varenda gång in i sminkbutik nu så är i alla fall en av de som jobbar någon som jag inte typ läser som tjej, som är och jobbar och är så sminkad och bla bla bla, och det så skulle det ju aldrig blivit utan internet, så det skulle man kunna säga så, ja, men det är typ, alltså om man bara tänker när jag gick, det är typ en utopi om man tänker hur jag tänker när jag gick i högstadiet, ja, det är liksom. Det. Ja. Att det kommer någon ung kille eller någon som liksom definierar sig som icke-binär och ska typ sälja smink till. Jag förstår, det är så jävla dubbel. Och den plats där alla möts är så här ett kapitalistiskt helvete. Ja. Sminkhelvete, förlåt, tycker jag i alla fall. Tycker du? Ja. Men det är också för att jag har en liksom 12, snart 13-åring. Jag vet inte. Är du den som är typ så, sluta använda hudvård på internet? Eller vad de sa. Men vet du, jag kom på mig själv. Nej. Och det här, ja. Jag kom på mig själv med att vara så här, som mamma då, att jag var så här, kände mig jättedålig för att jag vet så lite om smink, för att jag känner att jag kan typ inte lära henne hur man ska komma till rätta i kulturen. Och det, men man vill i hennes lära kultur, sig att smink för sin mamma. Nej, men förstår vad jag menar, att liksom jag känner, nej okej, det kanske man inte kan, men jag menar, men min poäng är så här, hur fan har jag hamnat där att jag tycker att det är en brist hos mig att jag kan för lite om liksom olika hudvårdsrutiner. Men jag vet inte, det är någonting med de här moderna föräldraskapen. Nej, Tone, du kan inte bara... Jo, det kan jag. Men vadå? Det är helt sjukt att du känner så. Plus, hade alla föräldrar varit så här, kom nu tjejer, ska vi gå till Sephora? Då vill man ju inte. Man vill ju ha sin egen grej där man blir vuxen. Där man liksom perform sitt kön. Där man whatever. Mm. Hade liksom ens mamma hängt med där överallt. De har varit så skitsamma. Jag ska gå typ skövla skit här borta i stallet istället. Eller vad folk nu gör. Mm. Jo, nej, men det är klart att jag inte skulle, det fattar jag vad du menar, men, och jag skulle liksom inte följa med henne till någon sminkaffär, hon inte, ja. Vad hade Moa Martinsson känt? Jag vet inte, hon hade liksom 5 söner, jag tänkte på det också, att hon hade 5, hon hade bara liksom olika män runt omkring sig hela tiden. Hon hade sin liksom alkoholiserade styvpappa, hon hade sin alkoholiserade man som tog livet av sig, sen tog hans pappa också livet av sig, och sen hade hon 5 söner varav 2 liksom
gick igenom isen och sen kom den här jävla Harry Martinsson upp med sin jävla TBC liksom. Så jag vet inte. Ja, men hon hade, det jag vill säga om Moa Martinsson är att hon hade en könsseparatistisk miljö i den här frågan. Jag är emot könsseparatistiska miljöer. Okej. Okay. Ja. För jag tror inte på de binära könskategorierna längre, och jag tycker att när man i könsseparatistiska miljöer så bara fastslår man att någon annan har makt över en. Ja, men jag tror att den här... Tänk vad Foucault säger, Foucault's point, bara power, ja. Att det är relationellt. Att makt är inte något som besitts. Mm. Alltså man besitter inte makt, utan man gör det och man tar det eller man får det, whatever. Mm, mm. Och det är ju därför radikalfeminismen inte fungerar. Men poängen med den här liksom sminkkulturen är att där finns det en ekonomisk makt. Jag vet, men nu känns det som att vi så här, vi ska, vad är typ så det utopiska med tech? Och bara, men det är dåligt med smink. Ja, men jag... Absolut, okej. Okay, jag ska och försöka switcha. Och vet du vad? Mina föräldrar höll på och bara, sminkar inte Tone. Bara, vem fan bryr sig? Okej, men skit i smink. Jag menar, liksom, min poäng var ju att det driver, den här tekniken driver oss isär. Jo, men min poäng var... Håller du med om det? Ja, men min poäng var typ så här, hur kan man tänka utopier? Och vad är xenofeminismen eller posthumanismen? Att man inte centrerar människan, att man inte... Ja. Alltså, typ, om man direkt är typ så här, ja men på TikTok så är Andrew Tate och de är i Silicon Valley. Ja, men då är det ju bara som att säga, ja men varför röstar du ens? Det kommer alltid vara socialdemokrati, vilket du tycker är bra. Mm. Men alltså, man kan ju så här, inte... den positionen hade ju du förra veckan när du var så här... Nej, men jag bara menar, man tror inte du alls att det finns typ någon radikal potential i teknik och vetenskap? Jo, men det är klart att jag tror det. Alltså, framförallt i medicinsk vetenskap tror jag att det finns en otrolig radikal. Jag lyssnade på, eller bara tänker de förändra typ så här, ja och nu kanske det är dåligt whatever, men typ musikindustrin eller typ hur folk uttrycker sig, eller jag lyssnade på en intervju häromdagen med den digitala ministern från Taiwan. Mm, ja. Som är ju så jävla... Audrey Tan, exakt. Ja, otroligt cool person. Verkligen. Ja. Jag är inte säker om det var pronomen. Nej, jag tror att det är hen. Ja, nej, men där hen då har gjort såna... De är ju i Taiwan hela tiden under sånt mega threat från Kina, typ. Mm. Och hur Taiwan och den här ministern då har arbetat för att liksom undkomma deepfakes, fake news, AI, bla bla bla. Ja. Typ tänkte så i den här intervjun. Bara det var så, jag bara insåg, shit, jag har sånt jävla ensidigt spår när jag tänker på hur internet ska vara, hur det ska se ut. Och det är bara för att någon är så här, men det ser ut så här. Men okej, för 10 år sedan såg det inte ut så här. Nej. För 5 år sedan såg det inte ut så här. Mm. Nej, men jag håller med. Och det bara var så radikala... Eller det var inte så radikala strategier, men det var typ helt... Jaha, oj, shit, typ. Mm. Hur de... Ja, men till exempel... skitsamma. Jättemycket intressanta olika sätt på hur man kan då... liksom slåss mot deepfake och fake news. Och genom AI, genom teknik, etablera relationer med fler väljare genom de möjligheterna som AI gör, genom att kontakta fler väljare på en gång så att man upprättar... Där har man ju jobbat jättemycket med så... Liksom, det, bara för att fylla på det du säger, bortanför liksom just fake news, så att man jobbar med liksom demokratisk förnyelse. Hur ska man liksom förnya... Alltså bortanför det här väldigt binära då, att liksom man får gå och rösta en gång vart fjärde år, och det är ens... Det är det som demokrati, exempel, så demokratin definieras idag. Där har man liksom... folk får tycka till. Man kan vara med i olika processer. Man kan vara med på vilken nivå man vill. Här, man kan vara med nära, man kan vara med långt bort. Och det funkar väldigt bra. Gör de genom AI också. Ja. För att man har inte... De hade inte haft liksom råd eller manpower eller tid om det bara hade varit människor. Och då var det typ så här... Det är inte en teknologisk utopi. Men jag menar jämfört med... hur tech liksom används och framställs i media nu, också mycket av feminister som är så här, ja men om man är på TikTok och köper smink och Andrew Tate och det är så farligt. Feminister, okay. Du pratar om mig så du kan ja, men säga dig, men också, det är så oftast, och det är så jävla, du vet, eller så här, ja, Bianca Ingrosso, man får anorexia och typ whatever, men typ det måste ju gå att tänka framåt och större. Mm.
Och det är också så intressant med typ så här hur teknik och vetenskap förändrar relationen till våra kroppar. Alltså också, jag har tänkt mycket på det här med graviditet också, för det har ju funnits typ, det har kommit två scener de senaste två åren bara, eller året bara, där IVF-kliniken är typ så dark magic-ställe. Och det är typ senaste säsongen av American Horror Story som handlar om typ någon som säljer sin själ för att bli känd, där allting börjar på en IVF-klinik där det är massa typ jävlar och satan och där och sen så fan, vad heter den här andra som jag skrev om den till Aftonbladet. Jag kommer inte ihåg. Dead Ringers. Ja, just det. Som handlar om, som är så, den var så jävla bra. Men där det är två stycken tvillingar som driver typ så den bästa IVF-kliniken i New York. Men som är så, de har så jävla freaky. De kan typ så här utveckla foster helt utanför kroppen. Ja. Så man behöver liksom inte någon som bär fostret längre, och det är bara så jävla freaky teknik. Men där det också är typ så läskigt att tänka. Ja, det är läskigt att tänka. Fast det är också helt otroligt att människan blir överflödig. Och om man då inte har någon hierarki mellan natur och vetenskap, så gör ju inte det någonting. Typ det som gör kvinnan viktig eller helig eller whatever är inte graviditeten. Nej. Alltså, och det är inte bara kvinnor som bär barn längre och typ, du vet. Jag tror att jag hamnar i den här som jag inte egentligen vill hamna i. Jag tycker liksom Taiwan är ett jättebra exempel på det teknikoptimistiska. Men jag tror att det som jag har hamnat i liksom politiskt är att jag har så himla svårt idag att se motkrafterna mot de som har kontroll över, som vi sa, de här starka strukturerna. Så att om man tittar på liksom, ja, men kampen om IVF nu i USA till exempel, så är det ju liksom en politisk backlash där, där det är liksom från abort liksom, som inte är en rättighet längre i USA, så är nästa liksom frontlinje nu embryot, liksom, ja. Att man ska tränga ännu längre in i kvinnors kroppar. Och då blir ju också, jag vet inte om vad tekniken blir där, men allting handlar ju om liksom vem som kontrollerar den, vem som har makten över den. Och där har du en situation idag där det är så svårt att tänka sig, men det är det de försöker göra då med sitt manifest genom feministerna, att så här, men vi kan ta kontrollen över en del av den här makten då, som i slutändan idag är det som formar samhället. Och dit är det steget idag så jävla stort i mitt huvud. Så jag kan knappt liksom, jag kan knappt tänka det, men det tror jag att jag tror att du har helt rätt, att det måste man förmå sig att göra, och vi får inte liksom hamna i en så pass defensiv position att enda liksom lösningen är att bara checka ut. För det är att enda lösningen är typ så revert back till typ så, men som är så här, jag kissar på mig och jag är fej typ, och det är roligt. Är det soft? Eller förstår du vad jag menar, att allting är bara typ så infantilt, eller? Ja, eller typ att allting är bara typ så entertainment. Förstår du? Det är typ så, det är bara, och jag tycker också det är underhållande. Men typ som feminist, och jag tror också de senaste åren, så har jag känt mig typ helt, alltså, jag har typ tappat min feministiska glöd. Ja. Och jag tror det som har hänt nu med typ xenofeminismen, eller också när jag börjar tänka mer på posthumanism, så känner jag bara en glöd typ för första gången på hur länge som helst. Att typ så här, men gud, tänk så är teknologin medlet för att komma till utopin, som är så här, kvinnan som politiskt subjekt är dött. Typ vi är bara helt så bortom. Alltså du vet, och att teknik och vetenskap som vi faktiskt har kan vara vägen dit. Och sen så vet inte jag hur du ska förstå vad jag menar, men det är bara intressant att börja tänka kring. Och I don't know. Men tror du, för jag tänkte på, apropå, nu ska jag koppla tillbaka lite till Moa Martinsson. För att Moa Martinsson hade ju det här, levde ju i de här väldigt påvra förhållandena och med alla de här dysfunktionella männen runt omkring sig. Taskigt att säga det om hennes barn, men i alla fall men de här försupna och sjuka männen som hon var tvungen att ta hand om samtidigt som hon skrev alla sina böcker. Men sen hade hon också då en annan plats, och det var att hon hade en fristad i den här Fågelstadgruppen som ju ordnade, som var en grupp radikalliberala och vänsterkvinnor som ordnade
utbildningar i fred, i liksom hantverk, i skrivande som dit man kunde söka och få komma in och så. Var det liksom en kvinnoseparatistisk miljö, mer eller mindre. Det fanns också manliga lärare där. Men, och där hade hon liksom en möjlighet att tänka och att vila och att liksom utveckla sitt skrivande och sina idéer. Så det är ju också... Jag vet inte, ibland och det var jättebra då. Det var jättebra då. Ja. Men... sen, och samtidigt så skrev hon ju då otroligt utopiska politiska texter som sagt om det klasslösa kamratsamhället. Och det kanske hon kunde göra bara för att hon fick ta ett break från sitt soft girl-liv på landet och gå och åka till Fågelstadsgruppen. Och, men vad menar du? Jag fattar inte vad du menar. Alltså att, det, att separatism behövs. Jag menar att... ja, kanske. Nej, men jag menar att det behövs liksom... Ja, vad menar jag egentligen? Jag menar att man kan vara i sin liksom helt fuckade vardag där man lever med sin alkoholiserade man och försöker liksom få rätt på vardagslivet och bara ta sig igenom det och samtidigt skriva utopiska manifest om en framtid som är 200 år bort som är som sagt det klasslösa kamratsamhället. Och det kanske hon också kunde göra för att hon fick kliva ur sin fruktansvärda vardag ibland och bara få tid att vila och tänka lite grann. Mm. Och att några andra gjorde det möjligt, hjälpte henne att göra det möjligt. Och att det var liksom en, jag vet inte, en idé om vänskap och solidaritet mer som gjorde att det utrymmet gavs henne också. Jag vet inte vad det säger om scenofeminismen, men jag tror inte att det, jag tror att det är sex kvinnor som har skrivit det tillsammans när de var på typ en sån filosofi-retreat i Berlin. Ja. Jag vet inte vilka det är. Jag tror inte man vet vilka det är. Jag vet, men okay. vi får posta sen. Men jag kan inte näras namn. Ja. Nej, men hur man får liksom utrymme att... Jag funderar ganska mycket idag på så här, hur man får utrymme att tänka radikala, utopiska tankar överhuvudtaget. Att det känns så... det är svårt, det tar tid. Man måste göra det tillsammans med andra. Mm. Och tillbaka till det. Och du där, började att det är, så här, det är lättare att skriva 3000 tecken om soft girl-trenden än att tänka så här, hur ska det klasslösa kamratsamhället egentligen konstrueras? Ja, men det sjuka är att vi har typ the perfect tool for it, det vill säga internet. Ja, verkligen. Och vi har teknik och typ så här, det är det som är helt sjukt, att det bara känns som att typ så, ja, men vi har allting här, vad ska vi göra med det? Mm. Och jag tror typ, men jag vet inte, jag känner typ att jag har mer och mer någon, jag är jättekomplicerad komplicerade känslor för typ så den populärkulturella feminismen typ. Mm. Alltså vad den ägnar sig åt, eller? Vad den ägnar sig åt och typ hur den uppfyller folk. Jag tänkte på det när jag såg Barbie i somras. Så nu när jag tänkte på den filmen, jag tänkte på det redan då. För då skrev jag typ så, efter det så skrev jag en text som typ handlar om uttrycket The Dolls. Som är typ ett smeknamn för transsexuella tjejer i relation till Barbie-filmen. Mm. Den filmen slutar med att dockan blir... En människa? Nej, dockan blir kvinna med... Ja, men precis. Ja. Det är också inte att hon bara är människa utan hon går till gynekologen. Så det är verkligen så köns liksom betingat. Hon får sin vagina liksom. Hon får sin vagina och då är det som att det är befrielsen. Ja. Och typ så redan då var jag lite så, det var någonting som bara kändes liksom, jag vet inte, jag bara var så that's odd typ i den här tiden ändå när också när jag tycker att så, här, så stora delar av feminismen har misslyckats med att inkludera typ våra transsystrar och typ där det som tidigare kanske har varit så här, en positiv kvinnlig separatism har blivit transfobisk och typ du vet, vi har haft så här, feministiska idoler eller populärkulturella idoler som har liksom är ja, men så transfoba och hatiska typ. Och så bara störde jag mig på typ så här, förra årets största så populär kulturella feministiska film handlar typ om att få en vagina. Mm. Alltså, eller förstår du vad jag menar? Ja. Jag bara blev lite så. Jag förstår att det är typ en extrem läsning av det, men när jag då läste typ så, när jag då tänker på den här då xenofeminismen eller typ att vara en cyborg eller att transcendera. Alltså det är inte som att vara upplevelse av en kvinna sitter inte i fitta. Eller, jag vet inte, jag bara störde mig. Och nu när jag läste det här manifestet så kände jag att jag störde mig för att jag tyckte att det var helt... Ja, men, så, men fan, kritisera Barbie för att vara konservativt. Jag ber om ursäkt, så jävla basic. Men för att det bara var så fucking... och så alla så... Vi har den här, nu har vi den här
filmen om dockan. Mm. Och den här tjejen gjorde en film om en docka. Och nu är alla typ. Och så, det är som att vi är så dumma råttor som bara får en smula på golvet och så dansar vi. Ja, men jag tror min... Jag tror... Alltså, ops, jag fick rys när jag såg det. Men det var ändå... Eller förstår vad jag menar? Jo... Men stå kvar vid din kritik nu, tycker jag. Fegan tur. Men, nej, men jag tror min känsla vid den slutscenen i filmen, Barbie-filmen... Alltså jag tror att jag har ju alltid haft en dröm om att bli sedd och känna mig själv för min röv. Jag vet inte vad att det ska vara fittad utan mer rövhålsfokuserad. Ja, nej, men att få... Det här låter kanske också väldigt... Men att få vara en människa... Mm. Och hur, jag undrar väldigt mycket hur det skulle kännas. Det har alltid varit, apropå sci-fi och fantasy som vi pratade om förra programmet, att så här, hur skulle jag vara? Hur skulle det kännas om jag bara, eller bara, det är inte bara, om jag fick vara en människa utan att hela tiden behöva fundera över liksom, den här blicken eller hur jag förhåller mig till den eller hur det har format mig eller bla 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 bla. Och det... Jag vet inte, och då är den slutscenen så här, är det en befrielse för henne att hon så enkelt bara kan bejaka det? Det är inte min, jag tycker det känns, jag håller med dig, fast kanske på att min tanke är en annan. Mm. Men kanske ligger då den längtan som jag har, eller den så här, det ouppnåeliga, att få svar på den frågan ligger ju närmare då scenofeminismen. Mm. Kanske i, så här i en singularitetsvärld där jag bara som sagt är en hjärna kopplad till en maskin. Då slipper jag ju kroppen. Så jävla skönt. Så jag tror, så här, jag tror egentligen inte att man kan slippa undan kroppen. Jag tror att kroppen också gör oss till människor. Jag har jättestora... Det här är ju mina fantasier. Jag vet. Men xenofeministerna är ju inte så att släppa undan kroppen. Nej. Utan det är ju typ så här att upplösa alla kategorier. Ja. Och till exempel, jag kommer inte ihåg om jag läste om det i manifestet eller om jag läste någon text om manifestet, men typ så här att genus, alltså typ att både genus och biologiskt kön ska upplösas som kategorier eftersom genus bestämdes innan vi ens visste det mesta om våra biologiska kön. Mm. Så den kategorin är egentligen, skulle man kunna förstå som lika falsk som genus, vilket ju har varit den förra feminismens, liksom, whatever. Mm. Nej, men jag funderar på det här med Moa Martinsson. Ja, säg din sista Moa Martinsson. Nej. Jag vet inte, Tone. Det är någonting med... Jag tänker på Ebba Witt-Brattström och hur liksom förbannad hon har varit på så här, sin nästa generations feminister. Och hur jag kanske nu börjar känna... så här, att jag typ blir så förbannad på min nästa generations feminister apropå den här soppan. Du säger mig? Nej, men den ännu yngre, om möjligt finns ännu yngre. Det är den bebisen i lunchrestaurangen idag. Nej, men liksom, som vi pratade om inledningsvis, det här med liksom den här otroligt, den här väldigt starka femininiteten och bygga liksom hela identiteten kring det. Att, och man blir så här, vad fan, kan inte bara liksom... tänker på Moa Martinsson. Gör någonting annat. Håll inte på med det. Sluta bara. Jag tycker det är jag tycker så här, skärp er bara. Och där så känner jag ju. Mm. Men så, där vill man ju inte heller fastna. Utan man vill ju försöka liksom förstå. Och vad det är som driver det. Och skapa också, apropå Sadie Smith. Liksom, hur skapar man allianser och förståelse mellan de här generationerna istället. För något slags gemensamt mål. Det vill jag tänka på. För jag vill inte liksom fastna i en position. Nej, det ska man inte göra. Där man är så här avfärdande och och bara, ni tänker och negativ. Och ni tänker det är ju så jävla enkelt att vara typ så. Det här tänkte jag för länge sedan. Typ. Ja. Men där får vi aldrig fastna. Nej, alltså jag känner tvärtom. Mm. Typ att jag av feminister, eller ens feminister bara av de som är yngre än mig, lär mig så mycket. För jag har nog alltid varit ganska så lite så butlerfierad, Judith butlerfierad i min feminism, eller sen jag läste Judith Butler första gången, och sen så har den ju fått massa kritik också, feministisk kritik och liksom från transfeminister och sådär, som är så relevant och bra typ, men som Butler också har uppdaterat en del liksom. Men
så var det helt blown away typ, för mig. Alltså jag trodde det förändrade allt. Och när jag då är på Sephora och träffar typ alla de här vackra, vackra mänskliga varelserna som kanske är pojke eller kanske flicka eller kanske ingenting och långa naglar, bla bla. Alltså för mig är det typ så här, wow, tänk om jag hade vetat det redan då. Typ. Alltså jag blir mer rörd nu. Jag tänker på dem. Alltså det är så... Det är bara så... Det är ju som en... Det är som jag sa innan, det är som en utopi. För vadå, tänk för 50 år sedan bara, whatever. När du var liten. Ja, men du var 50 år sedan. Men det är helt otroligt. Mm. Är det inte? Jo, det är det. Jättefint. Och de måste vi lära oss av och lyssna på. Ja. Då gör vi det. Eller så kan du fortsätta vända dig till Ebba Witt. Nej, men nu tyckte jag att du hamnade i... Jag tycker man ska liksom hitta... Man ska ha båda. Du ska göra båda. Men jag är verkligen det. Vad the bigger person? Jag har ju... Ja, ja, jag är det. Och jag med. Ja. Okej. Okay. Ja, men jag är the bigger person. The bigger person. Jag är the biggest person. Ja, men jag är ändå gammal i äldst. Hej då! Hej då!